Kijk, maakt er nu met salen. Varför står jag och battlar lillbrorsan från älskling vid kukte barnen? Ditt jävla offer, kolla, exhibit verkar ha pimpat Harry Potter. Jag har texten att köra, vad gör du här mannen, har du inte läxor att göra? Jag kom hit, såg dig, jag kom i riktigt fel. Är det här ett battle eller ett fucking bibliotek? Du borde tagga, för folk som du, ja du kan inte rappa. Okej mannen, du är riktigt gay, du borde greppa min ficka så det var prison break. Du är i biblioteket för du är påläst. Ni vet att ingen här jular, du kan suga. What the fan, alla vet, ska det vara svårt. Hugga dig med kniven som sprutar det från glasåt. Vet du vad jag säger, what the fan. Jag är inte en jävla Spiderman. På detta sättet ser jag ut som Harry Potter. Ja det ligger något i det, jag menar, jag trollar bort dig. Så snälla backa, what the fan. Alla vet att smärta är för att drappa. Så what the fuck, du har problem med gommen. Och nej, du inte har överviktig, de har kraftig benstomme.